بساده سالاجی که وی به یاد کرن و به پیروز کرن ام لودره ام ها و روزه پیروز بکن از و روزه دسریده لشهید کوبانی و شهید کردستان ایگو او برفدان و او جسارت دان مروباهیه و دان گل کرد از روا پیروز بکن و لمیمار و پروژه سروک آپو پیروز بکن och hur kurdernas situation. Istället har man besinningslöst stöttat en sån mördare som Assad och helt klart bidragit till att förlänga våldsamma och förödande kriget. Så därför måste omvärlden stå upp för att Rojavas framtid ska vara fritt och fredligt och att de människor som bor där faktiskt ska få möjlighet att bestämma över sin framtid, hur de vill leva, hur de vill ha det. Men lera wa idani أو دست رشي كلا فرنسا رودات كخلق سفيل سردبرن أوانا هميان قتاديكاني أردوغانن